So, two woke clowns, I mean climate activists, decided to smear paint and glue themselves to a Monet painting in a Swedish museum. Situationen är akut. Pandemin var ingenting jämfört med klimatkollapsen. Det som kommer kan vi inte ens föreställa oss. Barn och äldre dör först. Sirener kommer ljuda oavbrutet, men ingen kommer hinna fram i tid. Förbjud torrbrytningen och återställ de jävla våtmarkerna. Vår hälsa är hotad. Själva grunden till hälsa är hotad. Som sjuksköterska kommer inte att kunna ge er någon trygghet. Vi kommer också drabbas av svält, vattenbrist, konflikter. Det kommer bara bli värre ju längre tid vi väntar. Vad väntar vi på? Förbjud torrbrytning. Återställ våtmarkerna.